Det var oförutsägbart. Allting hände så snabbt. Denna här. Jag var desperat för att imponera dem. Dödsfall 1. Jag. Ett stort misstag. Kör du ut i en korsning. Kolla alltid åt båda håll innan du svänger. Misstag efter misstag efter misstag. Hon ville förfesta. Han ville till nästa fest. Det är bra att vara social, inte att bli utnyttjad. Jag kan varje dödsfall utan till. Varje person jag försökt imponera, varje drick jag fått i mig. Alla felsteg och missberäkningar. Men om du gör samma misstag, då blir det inte bara jag som dör ikväll.